möter oss i det nyfödda barnets blick och återvisar att en ny framtid är möjlig. Låt oss i din inkarnationsmysterium förstå att vi är bundna av det liv som ständigt skapas på nytt. Öppna våra hjärtan och sinnen för dig när du nu kommer oss till mötes, och hjälp oss att ge din gränslösa kärlek vidare till en värld som hungrar och törstar efter hopp, mod och liv. Vi ber Gud om jul. I Jesu namn. Amen. Jag läser julens profetord ur Jesajas kapitel 9. Natten ska vika där ångest nu råder. Det är folk som vandrar i mörkret ser ett stort ljus. Över dem som bor i mörkrets land strålar ljuset fram. Du låter jublet stiga. Du gör glädjen stor. De gläds inför dig som man gläds i skörden. Som man jublar när bytet fördelas. Oket som tyngde dem. Stången på deras axlar. Förtryckarens piska bryter du sönder, som på den dag då Midjan besegrades. Stövel som bas i striden och manteln som fläckats av blod. Allt detta ska brännas, förtäras av eld. Ditt barn har fötts, en son är oss given. Väldet är lagt på hans axlar och detta är hans namn. Allvis härskare, gudomlig hjälte, evig fader, fredsfurste. Väldet ska bli stort, fredens välsignelser utan gräns för Davids tro och hans rike. Det ska befästas och hållas vid makt med rätt och rättfärdighet, nu och för evigt. Herren Sebaots lidelse ska göra detta. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Vi sjunger psalmen 113. Thank you.
att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judén, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovare, som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krona, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härbärget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin kor om natten. Då stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem: var inte rädda, jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herre. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen så herdarna till varandra: låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sa. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Thank you.
tankar var fyllda till bredden, ekar nästan helt tomma. Hemma i våra hem finns det plats kvar kring bordet för alla som inte har haft möjlighet att göra de resor kring julen i vana vid. Musiken som är så viktig har många gånger fått tystna. Då konserter inte alltid kunnat genomföras och det till och med blivit farligt att sjunga tillsammans på grund av smittrisken. Vi har detta år fått börja tänka i nya banor. Och det är inte utan att det känns lite märkligt i maggruppen. Ska man då fira gudstjänst i en kyrka där dörrarna stängda? Ja, vi gör det. För vi påminner oss om att gudstjänsten firar vi på grund av att Gud inte ändrar sin närvaro mitt ibland oss. Vår närvaro hos varandra i varandras hem måste minska, men Guds närvaro mitt ibland oss är inte mindre. Vi fortsätter med våra gudstjänster. Vi måste stänga våra dörrar, men vi sänder och spelar in så att fler kan ta del av dem och lyssna och påminnas. Vi slutar inte att påminna om den som aldrig ger upp. Julens evangelium handlar faktiskt egentligen om precis detta. Människor har i olika tider känt sig övergivna, känt sig utan hopp. Och så var det också den natten då herdarna plötsligt avbröts i sin nattvila av änglarnas kör. Den natten då Josef och Maria fick söka sin vila utanför härbärget bland djuren. Då griper Gud in. Jesus föds och är inte vem som helst. Änglarna påminner herdarna om att det som sker är något större än det vi ser med våra ögon. Det som händer är att när vi minst anar det, griper Gud in mitt i vår vardag. För många som kanske befann sig runt omkring är det inte säkert att det såg så mycket annorlunda ut än när ett barn kom till världen i vanliga fall, förutom då den kanske något ovanliga platsen. Men när ett barn föds och ger ifrån sig de första ljuden fylls vi av glädje, förundran och värme. Så kommer herdarna in i det lilla rummet, in i stallet och berättar vad som har sagts till dem om detta barn. Och vi får läsa att alla som hörde det förundrades. Gud griper in mitt i vår vardag, när vi minst anar det, och det är inte alltid vi lägger märke till det när det sker. Julens evangelium är att Gud finns mitt ibland oss. Det är det namn som är ett av de namn som också ges om Jesus, som sägs om Jesus, Immanuel, Gud mitt ibland oss. De inställda planerna står. Vi som har fått lära oss att tänka annorlunda. Mitt i detta påminns vi. Gud är fortfarande mitt ibland oss. Gud griper in. Gud är närmare än vi någonsin kan ana. Vi vet att pandemin en dag ska ta slut. Och vi vet att Gud är här igår, idag och imorgon. Vi fortsätter vår tillbedjan. Vi fortsätter vår gudstjänst.
fortsätter att lovsjunga och be tillsammans. För Gud fortsätter sitt tilltal till oss och sin närvaro mitt ibland oss. Vi sjunger tillsammans psalm 117 och då kommer vi att upp en kollekt till Svenska Jerusalems. Thank you.
Låt oss be. Gud, vi kommer till dig med längtan efter jul. Tack för att du återmöter oss i det lilla barnet i krubban och visar oss att inget är omöjligt. Hjälp oss att hålla fast vid din blick så att vi i våra medmänniskor känner igen dig. Låt oss få känna din närvaro i julens färger och sånger. Gud, vi tackar dig för livet som föds på nytt, för hoppet som gestaltas i din son. Ge oss mod att hoppas på en framtid utan avstånd, restriktioner och smitta. Skänk oss tröst i en svår tillvaro. Lär oss att ta vara på de resurser vi får och använda dem till att forska, vårda och bota för livets skull. Ge oss frimodighet och kraft att värna hela din skapelse och stå upp för miljö och klimat. Lyft fram hela vår planet, från de stora havet till de minsta växter och djur. Gör oss till medskapande människor att vara stolta över. Gud, tack för livet vi har gemensamt med varandra och med dig. Vi ber för alla barn. Hjälp oss att med dem dela glädje, sången och skratt, så att hoppet tänds hos oss alla. Vi ber för vår värld som längtar efter fred och frihet. Låt din försoningsevangelium läka alla de sår som uppkommer mellan människor. Vi ber att du ska släcka hatets bränder som driver människor till våld och krig. Vi ber idag särskilt för det heliga landet, för Betlehems stad och den gode herdens skola. Gud, tack för delande av erfarenheter och tillvaro. Vi ber för nära och kära, för de vi längtar efter men inte kan träffa. Vi ber för alla sjuka medmänniskor, för ofrivilligt ensamma och olyckliga. Vi ber för dem som spenderar julen på sjukhus, i fängelse eller på flykt. Vi ber för dem som är drabbade av arbetslöshet och uppgivenhet, för dem vars resurser inte räcker till. Kom med din omsorg och kärlek. Gud, tack för att du finns med oss i och bortom livet. Vi tänker på dem som inte längre lever här med oss, men som finns i våra minnen och i ljuset hos dig. Du som vet vad förlust är, ge oss tröst i din famn. Gud, du som i det lilla barnet i krubban möter oss, stanna hos oss och dela både vår utsatthet. Vi tillber dig och ära dig. Amen. Vi ber så som Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Vi sjunger psalm 129. Thank you.
Herr, låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herr, vänd sitt ansikte till er och ge er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn.